allihopa. Men det är ju en kort video. Det blåser lite, men det är mycket. Nej. Och nu går jag på idrotten igen. Ja. Nej, synd. Nej, jag har inte just. Nej, jag har inte tid. Bakom mig är 20 år. Om han går bort. Så jag tänker att jag filmar en video inte. Vad är det för det? Ja, så är det. Vi ser vad som är ljuset. Där. Ja, så är det. Ja, en liten video på idrotten. Ja, jag gillar inte idrott. Nej, men det är lite kort på något. Man behöver inte gilla alla ämnen. Nej. Sånt här svenska också. Inget spelat nu på fredag, upp nu på måndag. Ja, så är det. Så går ljus vi har. Ja. Ja, om du får tacka för ni som tittar på videon. Gilla, inte vill ha på några recept. Ring på en del av sin video. Hej då.